Hej och välkomna till Svenska sevärdheter. I förra videon besökte vi Hassafall i Hovslätt, men visste du att det också finns en utsiktsplats i närheten? När du kommer till den lilla bron som går över fallet kan du fortsätta din vandring till Vakullen, en plats med en fantastisk utsikt. Börja med att följa stigen efter bron en bit som sedan tar dig ut över en asfalterad väg. Den leder dig vidare till en mindre grusväg och efter en stund viker du av in på en smalare stig. Det finns skyltar längs vägen så du behöver inte oroa dig för att gå vilse. Den sista biten upp till toppen är lite brant, men som tur är finns det trappor som gör klättringen enklare. Och tro mig, det är väl värt ansträngningen. När du väl når toppen möts du av en fantastisk panoramavy över Jönköping och Huskvarna. Prenumerera gärna på kanalen och gilla denna video. Tack för att du tittar. Ha det bäst. Hejdå!